betala dyra pengar för det. Jag ska sitta här. Det är vi som är familjen Younger. Jag heter Walter Lee. Det här är min fru Ruth. Trevligt. Och det här är vår son Travis. Hej. Det här är vår mamma Lina. En druva i solen, ständigt aktuell. Och Lorraine Hansberry var faktiskt den som inspirerade Nina Simone att skriva låten To Be Young, Gifted and Black. Och nu så sitter vi här med Kayo Ciccone och Joel Valois. Välkomna hit. Tack så mycket. Kul att ni är här. Ja. Och Kayo, du var ju med och spelade i den här uppsättningen som vi precis såg klipp ifrån. Och Joel, du är skådespelarstudent och om ett halvår cirka, ett år kanske, så är du klar att gå ut professionellt i den här branschen. Precis. Kul! Mm. Men om vi börjar med dig, Kayo. Mm. Du är skådespelare, sångerska, en av våra största profiler, kulturprofiler vi har i det här landet och har varit det länge. Tack. Du spelade en av huvudrollerna, Lina Younger, i den här fantastiska uppsättningen. Mm. Om vi bara börjar, hur var det att vara med i en sån här historisk uppsättning som det var? Nej, men det är precis det som du säger. Det kändes verkligen historiskt. Det kändes som att man var med om någonting väldigt, väldigt stort. Och att få sätta det här på banan, för vi hade ju jobbat med det i flera år och gjort readings där det inte riktigt hade trots på den här idén. Men att när vi äntligen fick stå där på scenen och framföra det här verket, så kändes det verkligen okej, det här är början på någonting oerhört viktigt. Mm. Har du några vad är egentligen ditt starkaste minne från repetitionsprocess eller föreställningsperiod? Du vill att jag ska välja ett. Ja, det finns massor. Ja, jag vet. Men jag tror att om jag måste välja ett så på kollationeringen, när vi alla satt runt det här bordet och slog upp manuset och började läsa, också med Josettes liksom omfamnande ord och bli påmind om att det här är något historiskt, så föll vi alla i tårar. Mm. Jag tror att det var så starkt själsligt att förstå att här sitter vi, bara svarta skådisar och så fina Kalle också förstås. Men det kändes så djupt och så starkt i själen, så det kommer vi, tror jag tror att jag talar för alla, vi kommer aldrig att glömma det. Fantastiskt. Mm. Ja. Men sen när ni väl åkte ut på den här Sverige-turnén med Riksteatern, hur var turnén och hur togs föreställningen emot? Vi fick ju faktiskt tillfälle att spela En druva i solen i Finland. Mm. Och där var vi lite oroliga, ska jag säga. Ni vet alla att det inte är så stor invandring, det finns inte så många svarta i Finland. Men bara den saken att de faktiskt var intresserade av att sätta upp den där. Så vi var lite nervösa, men vi fick fantastiskt mottagande i Finland. Men också under turnén så fullsatta hus överallt. Vi hade kunnat fortsätta och göra dubbelt så många eller lika många föreställningar till. Så att det här var en föreställning som verkligen, den behövs ju och den behövdes. Och, så att vi blev väl mottagna. Just det. Mm. Tänkte du liksom på hur publiken såg ut, om det var oftast majoritet vit publik eller om ni hade ställen där det var fler? Det var en majoritet av vit publik förstås. Men viktigt att säga att ibland när vi var ute och gick, när vi kom till små städer, när man kanske träffade ett gäng med flyktingbarn som spelade fotboll och man förstod att de var väldigt ensamma, så förstod vi att de kommer att komma och titta på den här föreställningen. Och då har vi kommit ett steg närmare dit vi vill. Så att det var ju alltid en minoritet av icke-svenskar, så att säga. Men de som var där, vi förstod hur mycket det betydde för dem. Men det betydde också väldigt mycket för våra vita svenskar, om man får uttrycka sig så. Så att det var väldigt starkt fall, det märktes tydligt. Mm. Stolt är jag. Ja. Förstår det. Underbart. Tack. Och från en teaterkontext till en annan kontext, och flera av våra stora skådespelare i det här landet har bland annat utbildat sig på någon av landets teaterhögskolor. Och en person som är mitt uppe i sin skådespelarutbildning just nu, det är ju du, Joel Valois. Ja. Och jag tänkte bara öppna med den fantastiska frågan till dig. Hur är det att gå på teaterhögskolan? Ja, det är väldigt, väldigt kul. Det är ju på många sätt en privilegierad utbildning.
det är väldigt många som söker och väldigt få som kommer in. Men vi har liksom jättemånga lärare, det är mycket resurser och allt för att vi ska utvecklas till så bra skådespelare som möjligt. Är det som du hade föreställt dig att det skulle vara att gå på teaterhögskolan? Ja, alltså både ja och nej. Det kan ju på ett sätt vara en ganska homogen miljö när man pratar om liksom mångfald och så. Så det är väldigt viktigt att man har sådana diskussioner där. Men det tycker jag ändå att vi har, trots att det kanske ser ut som det gör. Josette Chelmingo, som också är medlem i Tryck, är perfekt på skolan. Och har enligt många liksom bra projekt där. Mm, visst. Hur, eller vad skulle du säga, har du något tips till andra unga afrosvenskar som vill bli skådespelare eller liksom söka teaterutbildning? Vilken resa, vilken väg kan man ta? Hur har din väg sett ut till exempel? Ja, det som är att allas väg är på något sätt olika som kommer in. Vissa har kanske aldrig hållit på med teater och kommer in. Och vissa kommer in på sin 20:e gång och har gått massa förberedande utbildningar innan. Så det finns liksom ingen gyllene väg. Men tips till unga där ute är att våga prova flera gånger. Våga söka förberedande utbildningar. Det finns många folkhögskolor runt om i landet som är jättebra. Om inte har så mycket erfarenhet. För hur ser en sån här provsituation ut? Eller hur går en ansökan till? Ja, det är ofta en process på liksom flera månader. Så det första provet kan vara att man kommer in i ett mörkt rum och så får man köra en monolog på 2 minuter. Och då gallar de bort flera hundra. Och sen så är man där fler dagar och sen till slut kanske man är där i en vecka och har massa lektioner med lärarna. Wow. Ja, visst. Tufft arbete. Oh, verkligen. Man måste verkligen vilja. Ja, verkligen. Visst. Tack så mycket, Joel. Och vi ser fram emot att gå och se dig i dina kommande slutproduktioner. Jag vet att du ska göra en föreställning nu ganska snart som heter... Det är en monologföreställning som heter Morianen som ska spelas på skolan och handlar om Gustav Badin som kom till Sverige som... Han köpte som slav och togs hit 1747. Så. Och när har du premiär? 4 oktober. 4 oktober. Ja, visst. Tack båda två och fortsätt göra det ni gör. Ni är bäst och så viktiga. Tack. Tack.